Ja, den vitsvarta. Tina, kan du snurra? Kan du snurra? Så. Tina, ligg. Rulla runt. Vill man lägga sig. Tina. Pang! Tina lever! Du måste filma från det här Tina. Hållet. Tina. Där, just. Pang! Tina. Pang! Nu har jag gjort det så många gånger. Kan du vinka då? Pang! Pang! Tina lever! Tina, kan du vinka? Nu är det alldeles toss. Jag gör allt. Tina, du knäpp. Snacka om ingen stimuluskontroll överhuvudtaget. Nej, verkligen. Bra, ja, okej. Tina, sitt. Kan du vinka? Nej, inte med båda. Kan du vinka? Nej, sitt. Kan du vinka? Nej, det är fel. Kan du vinka? Jag kan inte vinka. Kan du? Oj, en. Kan du vinka? Nej, kan du vinka? Kan du vinka? Kan du vinka? Jag vet inte vad du menar, Matte. Kan du vinka? Jag kan allt det här. Ja, jag precis. Visar allting. Pang. Okej. Okay. Pang. Tina lever. Vilma. Kan du vinka också? Vilma, lär dig nu. Kan du vinka?